Ja, River Irwell. Rinner genom Manchester. Och du som har sett många av världens floder. Ja. Vilket intryck får du av Irwell? Blyg, tillbakadragen, nedtryckt. Bortglömd. Ja. Och här har vi Manchester Cathedral. Bakom det har vi det gigantiska shoppingcentret Arndale. Mm. Ja, när var du i Manchester senast? Det är i princip 23 år sedan. Mm. Så då har du två olika intryck. Vad har du att säga om den här staden? Föränderlig. Mm. Överraskande. Mm. Personlig på något vis. Mm. Ja, den har väl kanske inte de där självklara sevärdheterna. Men det finns mycket puls här och mycket kreativitet. Och där finns en staty av Gandhi om inte annat. Så, men den är ju inte känd för sitt underbara väder. Nej. Ett väder som kräver ordentliga kläder. Mm. Kläder av ordentlig tid. Duggregn ikväll. Nej, nu ska vi gå tillbaka till vår del av stan.